så mycket. Fan vad bra det är. Åh nej, vad är du så med? Men tyvärr så har vi kommit till sista låten. Vi vill spela för evigt, men det är dags att köra sista låten. Innan vi gör det så vill jag såklart tacka mina fantastiska musiker som jag har på scen idag. Stor bra till Erik Nilsson och Andrea Giri! You're amazing! Och ja, som sagt, det var ju premiärspelningen här för många låtar. Om ni... så de har inte släppt den. Men, de kommer att släppas snart. Och om ni gillade vad ni hörde här ikväll så tycker jag att ni ska gå in på min Spotify. Ellen Benediktsson heter jag. Och så följer ni mig där. Om ni följer mig där så kommer det dyka upp. Så kommer ni hänga på när alla låtarna kommer ut var först. Så att det måste ni göra. Men igen, tusen tack för att ni har varit med oss ikväll och lyssnat på oss. Det betyder skitmycket och vi har askul. Jag heter Ellen Benediktsson och vi kör sista låten, heter Obvious. I'm a sucker for drugs.